Då har det blivit dags för Guldbaggen för bästa klipp. Och här för att dela ut det är producenten, manusförfattaren, skådespelerskan, kort sagt filmskaparen, Mirjana Krisanovic. Kommer aldrig se solen igen, tänkte jag när jag blev blind. Jag föll ner i en depression och förlorade all lust att leva. Men dansen och skådespeleriet gav mig gnistan att fortsätta kämpa framåt. En person sa till mig en gång, med din attityd så kan du bestiga berg, Mirjana. Och han menade såklart berget inne i huvudet. Men jag tog hans ord bokstavligt talat och började bestiga fysiska berg på min fritid via min blogg Mirjanas Adventures. Hela mitt liv har jag fått höra, du kan inte för du är blind. När jag gick ut skolan så hade jag fortfarande min dröm. Att få jobba med film och skådespeleri. Vändpunkten kom när jag berättade för en person som svarade: kom ner på jorden och var lite realistisk. Där och då bestämde jag mig för att jag behöver en förändring. Jag vill inte låta någon definiera vad jag klarar av och inte klarar av. För jag är så mycket mer bortom min blindhet. För jag är inte min blindhet. Av den anledningen därför så heter min kommande film Look Through My Eyes The Movie. LTME The Movie. Att jag aldrig ger upp och alltid kämpar har lett mig till att få representera Sverige i World Championship of Performing Arts 2019. Tacksam till alla människor som stöttar mig och som lånar sina ögon så att jag kan förverkliga mina visioner och så att jag kan se solen igen. Jag hoppas att jag kan inspirera dig att tro på dig själv, att våga leva din dröm fullt ut och gå utanför din bekvämlighetszon. För ingenting är omöjligt. Det skulle göra mig så stolt. Jag är också väldigt stolt att få stå här idag och få äran att dela ut Guldbaggepriset till årets bästa klipp. Och de nominerade är... Alexandra Strauss och Dominika Daubenbüchel för klippningen av Flotten. The first time I saw the raft, I was excited and a little frightened. Dino Jonsäter för klippningen av Goliat. Hallå! Olivia Nergård Holm och Anders Skov. För klippningen av Gräns. Jag har med mig en gäst. Just. Han som ska hyra livstuga. Ja. Men vi är ja. Borde. Och vinnaren är... Och vinnaren är Dino Jonsäter! Dino Jonsäter får ikväll sin första Guldbagge. 2011 nominerades han till en BAFTA för bästa klippning av Tinker Tailor Soldier Spy.